Han brukade kallas för biologen på finansen. Då var han finansmarknadsminister. Som tidigare biolog knuten till Stockholms universitet så kan man nu säga att han kanske har hittat hem i rollen som klimat- och miljöminister. Det kommer nu handla om rödlistade arter, skogen, havet och vilka nyttoeffekter för vår natur vi kunnat se i kölvattnet av pandemin. Välkommen, säger jag till vår nästa talare, miljöminister Per Bolund. Är du med oss? Jajamensan, jag är med. In spirit den här gången. Ja, ja, precis. Jag ser fram emot att också vara med fysiskt. Jag hoppas det kan bli till minst nästa Florafall. Men fantastiskt kul att få vara här. Tack för möjligheten att få medverka. Hej allesammans. Toppen. Take it away. Ja. Ja, men just nu så befinner sig ju Sverige och världen i kris. Och då kanske ni tror att jag bara tänker på pandemin som slår mot världen. Men det pågår ju fler kriser än så, och det tror jag vi alla är medvetna om. Vi har en klimatkris, men vi har inte minst också en naturkris. Och den kräver våran handlingskraft. När vi har återhämtat oss efter pandemin så måste vi ta stora kliv framåt för att minska även de här två andra existentiella kriserna för mänskligheten. Eller som FNs generalsekreterare Antonio Guterres nyligen sa, människan har förklarat krig mot naturen. Men vi vet ju samtidigt att naturen är förutsättningen för våra liv och för våra samhällen. Att kriga mot naturen, det är som att såga av den gren vi själva sitter på. Välmående och livskraftiga ekosystem, det är grunden för människans livsmiljö. Och det kan inte, och det får inte tas för givna. Men trots det så ser vi fortfarande hur den biologiska mångfalden minskar globalt. Hur ekosystemtjänsterna försämras. Och hur 1 miljon arter riskerar att utrotas från jordens yta. Jag kan konstatera att vi måste göra allt vi kan, exakt allt, för att bromsa utarmningen av den biologiska mångfalden. Och så här drygt en månad in i mitt nya jobb som miljö- och klimatminister så vill jag gärna ta upp med er också några saker som jag själv kommer att fokusera särskilt mycket på under den kommande tiden. Och då vill jag börja i den övergripande strukturen, nämligen miljömålen. Vi har ju den goda förmånen att vi har ett nationellt miljömålssystem, och det är det inte alla länder som har. Och vi har i riksdagen lagt fast 16 miljökvalitetsmål som anger tillståndet i miljön som vi vill uppnå. Och också ett antal mer konkreta etappmål som ger en tydlig inriktning för arbetet. Och dessutom så passar de svenska miljömålen mycket väl med Agenda 2030 och de globala målen för hållbar utveckling. Så att här går vi verkligen i takt med resten av världen. Tyvärr så, som ni känner till, räknar vi ju i nuläget bara med att 2 av de 16 miljökvalitetsmålen kommer att nås. Och så här har det tyvärr sett ut under många år. Som jag ser det så visar det att vi har behov att göra mycket mer för att integrera miljö- och klimatfrågan i alla relevanta politikområden. En av de största utmaningarna för att nå miljökvalitetsmålet är den biologiska mångfalden, och särskilt då i odlingslandskapet. För att förbättra situationen så behöver vi till exempel återställa fler ängsmarker och betesmarker. Vi måste öka tempot med grön infrastruktur. Och vi behöver också se till att vårt jordbruk bedrivs på ett sätt som stärker odlingslandskapets natur- och kulturmiljöer. Idag så orsakas ungefär hälften av vår klimatpåverkan och mer än 90% av världens vattenbrist och förlust av biologisk mångfald av att våra resurser används på ett ineffektivt sätt. Och därför så är giftfria och resurseffektiva kretslopp, en cirkulär ekonomi, en nyckel för att vi ska kunna nå miljömålen. Sverige ska också vara pådrivande internationellt, för att vi kan inte klara av alla miljömål på egen hand. Och att samarbeta med andra länder och i forum som till exempel EU, i Norden, i Arktis och också i Barentsområdet, det är, tycker jag, viktigare än det någonsin har varit. Men utöver de här samarbetena så vill jag också att vi blir bättre på att samverka med andra samhällsaktörer som näringslivet, civilsamhället och våra kommuner för att måluppfyllelsen ska öka. Den internationella plattformen för biologisk mångfald, IPBES, det är 134 nationer som är medlemmar. Och de
presenterade i maj 2019 en rapport om tillståndet för världens biologiska mångfald och ekosystemtjänster. Och den här rapporten, den borde vara en alarmklocka som ringer in i alla regeringsrum runt om på hela planeten. För den här rapporten beskriver ett otroligt allvarligt läge där fler arter än någonsin i mänsklighetens historia hotas nu av utrotning och många ekosystem förändras i väldigt snabb takt. Beräkningarna visar att mellan en halv och upp till en miljon av dagens drygt 8 miljoner kända arter riskerar att utrotas inom bara några årtionden om vi inte gör kraftfulla åtgärder för att hejda den negativa utvecklingen. Jag är själv som sagt biolog och det här är någonting som skrämmer mig oerhört mycket. Men det gör mig också ännu mer beslutsam att göra det som krävs för att vända utvecklingen. Det spelar roll vem som bestämmer. Och jag är övertygad om att vi tillsammans kan få utvecklingen att gå i rätt riktning. En viktig insikt som vi behöver är att vi måste lägga lika mycket tid på att hantera naturkrisen som vi har lagt på klimatkrisen. Och de här två kriserna är verkligen båda två oerhört avgörande och de hänger dessutom ihop med varandra. Och här välkomnar jag också att EU-kommissionen har antagit en ny strategi för biologisk mångfald där man också tydliggör de synergier som finns mellan klimatarbetet och arbetet för en ökad biologisk mångfald. Den här strategin sätter målet att vi ska skydda 30% av både land- och havsytan till 2030. Och det tycker jag är en målsättning som vi ska sätta upp för vårt arbete också. En central sak att få på plats är också ett nytt globalt ramverk för biologisk mångfald. För som ni vet så förhandlas det just nu inom ramen för FN:s konvention om biologisk mångfald. Och den förhandlingen kommer att nå sin kulmen nu i höst. Och här vill jag och regeringen se ett ambitiöst avtal med tydliga mål. Och där alla sektorer också tydligt vet vad som behöver göras för att stoppa fortsatt förlust av biologisk mångfald och också bidra till restaurering av områden. Vi vill också se att det blir ökade krav på uppföljning och genomförande i det här avtalet. Här i Sverige så är ju Artdatabankens arbete med rödlistning av arter otroligt viktigt för vårt arbete. Vi måste veta hur läget är för att annars riskerar vi att agera i fel riktning eller för svagt. Om enskilda arters populationer minskar eller till och med försvinner så är det en otroligt viktig indikator på att skyddsåtgärderna behöver förstärkas eller att vi måste ta ännu större hänsyn. Jag tror att ni alla kan känna igen er i den fantastiska känslan som infinner sig när du lägger dig på en matta av mossa i skogen och tittar upp mot trädtopparna. Att paddla kajak på en spegelblank sjö eller att segla mellan kobbar i skärgården. Njuta av friden. Eller att på en söndag ta sig till närmaste naturreservat och promenera, fika eller bara andas helt enkelt. Vi lever alla med en unik och fantastisk natur runt omkring oss. Och den måste vi också lära oss nu att förvalta och ta hand om. Jag tror att det man känner till och förstår, det börjar man också att ta hand om och älska. Och det här året så har ju människor sökt sig ut i naturen på ett fantastiskt sätt som aldrig förr. Nu ser vi hur fler och fler också förstår hur viktigt det är med naturen och den biologiska mångfalden. Också för vårt eget välmående. I år är det dessutom friluftslivets år och för oss är det ett tillfälle att också ta ny kraft i arbetet med naturpolitiken. Och det hoppas jag att vi alla kan göra. Nu tänkte jag också gå tillbaka till min tidigare bana och prata lite siffror. Jag var ju som sagt under drygt 6 år den första biologen på Finansdepartementet och där har jag också förstått vikten av pengar. Men då handlar det ju för min del om pengar till naturen, till att skydda och sköta det som är värdefullt. Och här är jag riktigt stolt över att ha varit med och bidragit till att ha flerdubblat de pengar som vi lägger på att skydda och sköta värdefull natur i Sverige. Under åren 2015 till 2021 så har regeringen satsat drygt 6 miljarder kronor på det. Och det är bara början. Vi fick ju samtidigt ett rejält bakslag när Moderaternas och Kristdemokraternas budget gick igenom 2019 med stöd av Sverigedemokraterna. Där halverades över ett bräde anslagen till skydd och skötsel av värdefull natur. Och det har varit ett hårt arbete att nu år för år fortsätta att komma ikapp och ta igen det vi tappade vid det tillfället.
Men där är jag också glad över att i den senaste budgeten för i år så ökade anslaget för skydd och skötsel av värdefull natur med 600 miljoner kronor på ett enda år. Och det landar nu på den högsta nivån som vi någonsin har haft. Det gör mig såklart stolt, men jag är samtidigt inte nöjd, utan vi ser att det behövs ännu större satsningar framöver för att vi ska ta oss i hamn. De här pengarna att skydda mer natur, de gör nu också att vi ser resultat. Sedan 2014 så har det inrättats över, eller utvidgats över 1000 olika naturreservat. Och det här arbetet, det ska nu fortsätta. Nu behöver vi också göra mer för att förstärka den biologiska mångfalden genom att genom artbevarande och viltförvaltning och också genom åtgärder för friluftslivet. Och i budgeten för 2021 så ökar de här områdena också med 400 miljoner kronor. Och det här ger ju en möjlighet att nu göra viktiga satsningar på upprustning av det statliga ledsystemet i fjällen, men också vandringsleder i skyddade områden, så att ännu flera svenskar kan komma ut och upptäcka vår fantastiska natur. I takt med att också fler besöker naturen så växer ju behovet av skötsel och förvaltning av våra naturresurser och av våra nationalparker. Ett annat utmanande område, det är ju invasiva arter, och det är ett allvarligt hot mot den biologiska mångfalden. Sen 2 år tillbaka så gäller en ny förordning som ger myndigheterna mycket mera muskler i att bekämpa invasiva arter. Det handlar om informationsinsatser och det har också gett effekt. Allmänhetens medvetenhet om problematiken har ökat. Och det här bäddar för att vi kan förbättra arbetet och komma till rätta med problemet. För 2021 så gör vi också en särskild satsning i budgeten på 50 miljoner kronor för att bekämpa invasiva främmande arter. Det tror jag är en viktig åtgärd. Men det är också viktigt för oss som kämpar för en frisk och underbar natur att minnas och vårda våra segrar. Ni minns väl alla havsörnarna som nästan dog ut, men där populationen faktiskt har lyckats återhämta sig. Och häromdagen såg jag till min glädje att man i årets inventering i Mellansverige hittade dubbelt så många havsörnar som förra året. Det är ju en fantastisk utveckling. Jag läser ju också om hur forskare nu återställer ålgräsängar och korallrev på västkusten. Enormt spännande arbete. Och det visar för mig att när vi bestämmer oss, när vi satsar, när vi prioriterar naturen, då har vi också en fantastisk chans att vända utvecklingen. Det finns så många dystra rapporter, det finns så många allvarliga frågor, men det finns också ett hopp. Och det går att göra någonting åt problemen om vi vill. Och det här ger mig kraft i det fortsatta arbetet och jag hoppas att det stärker er också. Jag tycker ju att det arbete som nu har inletts med det man kanske kan kalla för rewilding är otroligt spännande. Och frågan i mig så är arbetet med att återskapa värdefull natur bland det mest intressanta som görs just nu. Då går vi från att bara prata om att skydda till att faktiskt också återskapa värden som tidigare har gått förlorade. Och det kan handla om att återväta torvmarker och på det sättet få tillbaka nya våtmarker. Att få fram nya barnkamrar för biologisk mångfald. Det handlar om att saker som faktiskt varit på väg att gå förlorade för alltid nu kan få en återuppståndelse. Och i budgeten för 2021 så satsar vi nu 350 miljoner kronor på att ge ännu mer kraft till återställande av värdefull natur. Jag spenderade min barndomssomrar vid Östersjön. Det var säkert många andra här som gjorde också. Och det var framförallt miljöproblemen i Östersjön som fick mig att engagera mig i miljöfrågan från första början. Övergödningen av våra hav, miljögifterna som gjorde fisken oätlig, överfisket som gjorde att vi såg hur fiskarna försvann från våra vatten. Det här fick mig att också leda in i forskningen och börja att forska kring våra miljöproblem. Och havs- och vattenfrågorna ligger mig fortsatt väldigt nära hjärtat. Och här ska vi vara ärliga. Vi står inför väldigt allvarliga utmaningar på det området. Området med syrefria bottnar i Östersjön var 2018 och 2019 det största som har uppmätts sedan man började mäta 1960. Och trots att vi har gjort stora satsningar på rent hav de senaste åren så fortsätter vi med en negativ påverkan genom allt för stor påverkan från näringsämnen, men också miljögifter och marinskräp, men även fysisk exploatering och undervattensbuller och ett ohållbart fiske. Att vi skyddar fler marina områden, det är helt avgörande för att vi ska kunna värna den biologiska mångfalden i havet och ge också fiskbestånd en chans att kunna återhämta sig. Och regeringens stora satsning på att skydda marina områden har också gjort att vi har nu 14% av svenska havsområden som är skyddade.
Och det är mer än en fördubbling av den skyddade havsarealen på bara 5 år. Det mest effektiva sättet att upprätthålla värdefulla miljöer, det är ofta att förhindra negativ påverkan. Och därför ser jag att arbetet för minskad bottentrålning i känsliga havsområden och också införande av ett generellt stopp för trålning i skyddade områden, det arbetet måste fortsätta. Åtgärdsarbetet mot övergödning har stärkts betydligt sedan 2017, bland annat med ökade medel för att genomföra lokala vattenvårdsprojekt, men också för att finansiera en samordnare som ska underlätta åtgärdsarbetet i de mest övergödda kust- och avrinningsområdena. Och vattenmyndigheterna och Havs- och vattenmyndigheten har nu förslag också på uppdaterade åtgärdsprogram för vattenförvaltningen, men också för havsmiljön som är ute på samråd som gäller perioden fram till 2027. Och det är oerhört viktigt att de åtgärder som ingår i programmen verkligen blir genomförda fullt ut. Jag skulle vilja säga några ord om skogen också, som jag vet ligger hos många varmt om hjärtat. Skogen och skogsbruket står också högt på både min och regeringens agenda just nu. Och den står också högt, som ni har sett, i den politiska debatten. Här arbetar regeringen nu för att genomföra flera punkter som finns med om skog i januariavtalet. Och nyligen så har vi också skickat ut skogsutredningens betänkande på remiss. Ett nytt Sveaskogsprogram ska genomföras, det har vi kommit överens om. Vi har också enats om att det statliga skogsbruket ska vara ett föredöme för ett hållbart skogsbruk och att det ska ta stor natur- och kulturmiljöhänsyn. Regeringen har en tydlig ambition om att skyddsvärda skogar inte ska avverkas, utan de ska bevaras. Och också överens om att miljöhänsynen i skogsbruket ska öka. Tillståndet för hotade arter och livsmiljöer i skogen påverkas i hög utsträckning av landskapets ekologiska funktioner och kvaliteter, och i synnerhet av om kvarvarande skogar med höga naturvärden kan bevaras för framtiden. Naturvårdsverket har slagit fast att det finns 3 miljoner hektar skyddsvärd skog i Sverige som inte omfattas av skydd, varken formellt eller frivilligt. Många av Sveriges skogsägare gör ett viktigt miljöarbete genom frivilliga avsättningar och genom generell hänsyn. Men samtidigt så måste hänsynen till natur- och kulturmiljön i skogsbruket öka. Ett ekosystembaserat skogsbruk behöver uppmärksammas ytterligare, och naturligt föryngrade skogar behöver öka där det är lämpligt. För ett hållbart och livskraftigt skogsbruk så är också en viltstam i balans en viktig förutsättning. Nu pågår en debatt om hur mycket skog och natur som egentligen är skyddad i Sverige, och här behöver vi få en tydlighet. Och därför har regeringen också gett Naturvårdsverket i uppdrag att redovisa vilka typer av skyddsformer av värdefull natur som rapporteras, och också att jämföra det med hur man arbetar i andra länder. För mig och regeringen så är skogens sociala värden oerhört viktiga. Skogslandskapet är ju också en av de viktigaste arenorna för friluftsliv, för rekreation, för naturturism. Och den tätortsnära naturen som finns där människor bor, den har också en särskilt stor betydelse, inte minst för folkhälsan. Men jag vill också lyfta upp den fjällnära skogen. Den är otroligt fascinerande. Det är ju ett av Europas sista sammanhängande stora ekosystem, som ett Amazonas här i Sverige, kan man säga. Och det här har också en stor politisk dimension som vi ska vara medvetna om. För vi kan ju inte peka finger åt Brasilien för hur de hanterar Amazonas om vi inte själva visar att vi är beredda att göra vår läxa och att skydda det som är unikt och värdefullt här hemma. Nu tänkte jag avrunda och se fram emot att snart också få svara på frågor från er och höra era synpunkter. Men jag vill avsluta med att återkomma till generalsekreterare Guterres ord om att vi för krig mot naturen. Och som biolog så vet ju jag att naturen, det är det som bär vårt samhälle, som är förutsättningen för allt mänskligt liv. Vi måste nu sluta kriga mot naturen och istället börja skydda och vårda den, bli planetskötare helt enkelt. Och det man förstår, det älskar man, och det tar man också hand om. Så låt oss nu öka förståelsen för vår natur och därmed också kärleken till vår fantastiska natur ännu mer. Tack så mycket. Stort tack, Per Bolund. Ja, snart kommer ju frågor också från publiken. Jag pratade med en av dina medarbetare inför den här konferensen, Per, och hon berättade att du under den här pandemin har vistats med din familj mycket i naturreservat runt i Stockholms län, så som jag förstod det. Har du lärt dina barn att bli planetskötare?
Ja, men det tror jag faktiskt att jag har gjort. Och det är klart att när man är ute i naturen, när man upplever naturvärdena, ja, men då får man också en förståelse och en kärlek. Och den tror jag faktiskt att jag har lyckats fortplanta till mina barn. Så att vi brukar alltid ha med oss en påse ut i naturen som vi sedan fyller med det skräp som vi hittar för att just bli planetskötare och visa på att det går inte bara att njuta av naturen utan faktiskt också göra en naturinsats när man är ute. Så att där tror jag att jag har planterat ett frö till kommande generationer. Det är jättebra. Då vet vi vilka vi ska ringa när man vill rensa upp på grillplatsen. Bra. Mark. Det är ju du som också agerar frågeredaktör under den här dagen. Yeah. Vad har vi fått in för frågor från publiken? Ja, vi skulle kunna fylla resten av dagen med de här frågorna tror jag. Ja. Men jag försöker sammanfatta dem lite. Och vi kan börja med skogen. Det är många här som har läst intervjun med landsbygdsminister Jenny Nilsson i DN idag. Och hon skriver ju att skogsbruket är hållbart och hon tycker också att miljömålet är ju väldigt ambitiöst. Så det har kommit en fråga om det är hela regeringens ställningstagande i detta. Ja, men det är ju uppenbart tror jag från det som jag också har pratat om här idag att vi har stora utmaningar när det gäller skogen och att kombinera skogsbruk med att också ha en fantastisk värdefull natur och en bibehållen och ökad biologisk mångfald. Så att jag skulle säga att vi har fortfarande stora utmaningar kvar i skogsbruket och hur vi tar hand om skogsekosystemen. Så att jag tycker ju att det är rätt att vi har ett ambitiöst miljömål och det ska vi ha. Vi har ju kommit överens om i politiken att vi ska lämna över en planet där vi har löst de stora miljöproblemen till nästa generation. Och då handlar det också om att lämna över ett ekosystem och en skogsmiljö där vi också faktiskt vårdar arterna. Nu ser vi att antalet skogslevande arter som är rödlistade ökar. Och vi har ett stort beting att göra. Så att jag skulle säga att vi är långt ifrån klara med att göra skogspolitiken mer hållbar. Och att faktiskt få ett hållbart skogsbruk och också att skydda de mest värdefulla områdena. Men vi har kommit igång med arbetet bra och vi har gjort stora satsningar. Så det ger mig hopp om att vi kommer att nå hela vägen i mål också. Ja. Mark, vi har en till fråga från publiken. Varsågod. Ja, vi kan fortsätta lite med statens egen skog. Sveaskog har kommit lite frågor om ni jobbar med ägardirektivet och låter Sveaskog vara ett föredöme om hur man också kan bedriva skogsbruk. Ja, men en otroligt bra fråga och jag tror ju att det är helt avgörande att vi inte bara talar och säger vad vi vill ska uppnås utan att vi också agerar efter det som regering och stat. Och där är det ju en tydlig signal skulle jag säga att januaripartierna i januariavtalet har skrivit att vi vill att de statliga aktörerna ska vara ett föredöme och att de ska gå före när det gäller ett hållbart skogsbruk. Och det kan man ju också tolka som lite grann en signal att vi inte är nöjda med där vi är nu utan att man behöver göra mer än man gör idag och öka ambitionerna när det gäller just att bli mer hållbar i sitt brukande. Och det här är ju en diskussion som är ständigt pågående på regeringskansliet där vi också håller på att titta på hur vi nu ska ta de här punkterna vidare. Så att här kommer vi att jobba intensivt med att ta fler steg framåt. Jag tror ju att det inte minst är viktigt för att vi ska få ett genomslag i hela skogsbruket. Att om staten visar att vi inte bara pratar utan också gör, då är det också lättare att få med andra aktörer att göra samma sak. Stort tack för det. Vi hinner med några frågor till. Mark, har vi fått in några fler frågor från publiken? Oh ja, vi har fått in många frågor som sagt. Du nämnde det här med kunskap. Och hur jobbar ni med den mer specifika artkunskapen? Det har ju länge sagts att det börjar bli brist på duktiga taxonomer, människor som kan arten. Men även hur jobbar regeringen med att sprida den kunskapen ut i kommunerna kanske? Ja, men det är ju en otroligt viktig fråga och jag är ju helt övertygad om att kunskap är också modern till handling och att om vi kan öka kunskapen och förståelsen för
värdena, men också för de utmaningarna som vi nu ser och som är så tydliga i inte minst skogsmiljöerna men även andra naturtyper, så ger det också möjlighet att få mycket mer att hända. Och där har vi jobbat väldigt hårt från regeringens sida. Vi började ju med till exempel nationalnyckeln, att se till så att vi samlar in kunskap om det unika fantastiska värde som vi har med alla arter som finns i våra ekosystem. Och det är ju också en förutsättning för att kunna gå vidare och också se till så att vi gör de insatser som krävs för att bevara dem och skydda för inför framtiden. Nu har vi ju haft en ganska hård debatt omkring de metoder som vi har använt med nyckelbiotopsinventeringar till exempel. Och där finns det ju också min skrivning om att just den metoden ska vi inte använda oss av i januariavtalet. Däremot så är det ju tydligt i till exempel skogsutredningen att kunskapen om naturen, den måste vi fortsätta att få in. Och det är ju också en grund i till exempel den lagstiftning som vi har kring skogen, att vi har ett ansvar som markägare och som samhälle att ha kunskap om de naturvärden som finns. Så att det tar jag ju på allra största allvar, och nu kommer vi att arbeta för att vi också kommer få ett bra system som också är tydligt med hur vi ska samla in och fånga upp de naturvärden som finns i olika skogsområden och i olika naturtyper i Sverige. Men sen är det ju en jättebra poäng också att vi måste ju samverka med de lokala aktörerna och se till så att den här kunskapen inte bara stannar på nationell nivå, utan att den också faktiskt vidarebefordras så att man kan ta med det i den lokala planeringen. Så det är ett arbete som jag kommer att gå vidare med. Och arbetet som vi går vidare med här i studion är att ställa nästa fråga från publiken till Per Bolund. Ja, och det handlar då återigen om skogen. Och vi kommer ju höra mer om skogsutredningar senare idag. Men det finns frågor redan nu, för du är inte med oss i eftermiddag. Så jag hoppas att du kan svara nu. Hur ser ni på själva ansvaret? Det är ju frihet under ansvar. Vissa tolkar det här i publiken som frihet utan ansvar. Hur definierar man ansvaret? Och hur definierar man äganderätten? När gäller kompensation? Vad kan man förvänta sig av en ansvarig skogsägare? Och behöver vi utöka vår lagstiftning? Kanske efter ett tyskt exempel som lyftes här. Ja, men otroligt bra frågor och viktiga frågor, och frågor som vi just nu arbetar intensivt med. Så att det är svårt att ge några väldigt klara svar när vi fortfarande har ett ganska intensivt arbete som pågår, och där vi också ska ju samarbeta mellan januaripartierna och komma fram med en gemensam ståndpunkt. Men för mig är det ju självklart att den biologiska mångfalden och värdena i skogen, det är ju inte bara en privat tillgång, utan det är ju också en allmän tillgång. Det är en allmänning som vi alla har ett oerhört behov av för vår överlevnad, och där vi också har då en vikt att se till så att den allmänna nyttan faktiskt också bibehålls och förstärks. Och det är ju en princip som vi arbetar efter på många andra områden. Vi har ju till exempel kulturmiljömärkning av värdefulla fastigheter, där vi också då lägger en begränsning på de som äger dem, att man får inte renovera och rusta eller riva hur man vill, utan man har ett ansvar att förvalta och fortplanta de här värdena också till inför framtiden. Och det där är ju ett tänkande som jag är helt 100% övertygad om att vi måste ha även när det gäller den biologiska mångfalden. Det vill säga att vi ska så långt överhuvudtaget är möjligt arbeta med samverkan, och i de allra flesta fall så är ju det här inte något problem, utan det går väldigt lätt att hitta en gemensam syn mellan markägare och statliga myndigheter och det gemensamma engagemanget. Men där vi också måste ha en möjlighet ibland att när vi ser unika miljövärden, att vi också måste kunna se till så att de finns kvar och utvecklas. Så att det här är områden som vi kommer att jobba intensivt med nu framöver. Vi har ju fått förslag från skogsutredningen, men när remissen har kommit in så vidtar ju sedan den politiska hanteringen. Och där kommer ju vi från Miljödepartementet att också väldigt hårt stå för att de här kollektiva värdena, de måste vi se till att också få in system för att vårda och skydda. Och att det inte kan vara bara en fråga för varje enskild markägare att hur man hanterar de här värdena, utan det är också faktiskt ett samhällsintresse som vi måste försvara. Stort tack. Vi har utrymme för ett par frågor till. Miljöministern har gett oss utrymme för det är vi tacksamma för.
Mark, hur lyder nästa fråga? Då tar jag en kanske lite mer visionär fråga. Det har kommit en hel del synpunkter och vi får höra mer i eftermiddag om naturens rättigheter som vissa länder har gått före med. Det finns också funderingar kring att vi behöver ändra inställning i grunden och inte bara ändra i marginalerna. Vi behöver minska överkonsumtion som konsumenter i hela Sverige. Hur jobbar regeringen med den typen av frågor? Och det där tycker jag ju är väldigt spännande, och den diskussionen som pågår nu omkring våran syn på naturen och våra förhållanden till naturen, det är frågor som är väldigt mycket i fokus, och där jag också vill att Sverige ska vara ledande i den internationella diskussionen som just nu pågår. Och planen är ju att det stora miljötoppmöte som vi planerar för nästa sommar, Stockholm plus 50, som då är 50 år efter den första globala miljökonferensen som hölls här i Stockholm 72. Där är just ett övergripande tema är vårt förhållande till naturen och hur det behöver förändras. Och jag tror att det där är en fråga som verkligen har mognat, och där mänskligheten är beredda att ta den frågan på det allvar som den förtjänar. Och just fundera över våran roll i ekosystemen, vårt beroende av naturen som vi kanske lite grann har glömt bort i vår iver av utveckling och välfärdsbyggande. Men där jag tycker att den utveckling vi ser nu pockar ju på för att vi verkligen måste ta de här frågorna på ett mycket större allvar och lyfta dem mycket högre än vi har gjort förut. Ja, och där välkomnar jag också den diskussionen som finns om naturens egen värde och naturens egna rättigheter. Och det är en fråga som jag också tycker att vi måste ta vidare och verkligen fundera över. Vi har ju en diskussion omkring att vi nu är inne i en ny tidsålder, antropocen, som ju visar på hur stor påverkan mänskligheten har på planeten som vi bor på. Men där vi också måste fundera över om miljöarbete bara är till för mänsklighetens fromma, eller om miljöarbete också faktiskt handlar om att de växt- och djurarter som vi delar den här planeten med också faktiskt har rättigheter, och att de har också en rätt till sin existens framåt. Så att det där tycker jag ju är otroligt spännande och en diskussion som jag verkligen välkomnar och vill också att vi ska vara ledande i det arbetet. Sen var det en följdfråga som jag tappade bort där. Kanske kan repetera den. Mark, hade vi en följdfråga på det senaste? Inte direkt en följdfråga. Det var lite. Men då, i sådana fall så kan vi ju säga att som det nämndes, iven är stor där ute av utveckling och iven är stor här inne efter svar. Och jag tror att vi hinner med en fråga till miljöminister Per Bolund. Mark, hur lyder den? Ja, och då kan vi ta en väldigt konkret fråga. Det var någon som, en riktig journalist, jag är ju inte journalist, en riktig journalist som tyckte att man inte fick ett tydligt svar på vad du tycker om Jenny Nilssons ställningstagande om att skogsbruket är hållbart. Så skulle du kunna uttrycka det ännu tydligare? Alltså jag kom på nu vad det var en dimension som jag glömde bort i det förra svaret, och det är ju omkring konsumtionen och konsumtionens påverkan. Och det är också, tycker jag, ett otroligt viktigt område, för att kan vi arbeta med att redan när vi konsumerar minska våra fotavtryck på planeten, så är det otroligt mycket vunnet. Det vill säga att vi behöver inte ens orsaka skador på planeten som vi sedan behöver återställa. Och där har vi ju jobbat mycket från regeringens sida med hållbar konsumtion. Jag var ju konsumentminister i förra mandatperioden, och då drev vi också igenom en strategi för hållbar konsumtion, och vi jobbade mycket med att göra det billigare och enklare att reparera och att få saker att hålla snarare än att bara köpa nytt hela tiden. Och nu har vi också gett ett uppdrag till miljömålsberedningen att titta på konsumtionsbaserade utsläpp och kanske också sätta ett mål för dem. Och det skulle vara ett sätt också att verkligen uppmuntra och gå vidare med att ställa om vårt tänkande kring vår konsumtion och faktiskt se till att konsumtionen också blir ett verktyg i arbetet för en hållbar utveckling. Men som sagt, vi har ju en intensiv debatt omkring skogen och skogsbruket, och där är jag ju såklart mån om att alla har rätt till sin uppfattning och att alla har rätt att också vara ute i debatten och delge sin synpunkt och sina tolkningar av var vi är någonstans. Min uppfattning har jag nog ganska tydligt också satt i ord
ord här i det anförande som jag höll om att vi fortfarande har stora utmaningar kvar i hur vi vårdar våra skogar, hur vi tar hand om alla de arter som är beroende av levande skogsmiljöer för att kunna fortsätta att utvecklas och leva. Och när vi ser på till exempel rödlistningen så går utvecklingen åt fel håll. Vi får fler och fler skogslevande arter som är rödlistade och hotade. Och det är för mig ett tecken på att vi är långt ifrån klara med vår skogspolitik. Utan vi måste fortsätta att bli bättre på att vårda och värna naturvärdena i våra skogsmiljöer. Och det måste vi använda flera olika verktyg för. Ett är ju att självklart fortsätta med det skyddade av skogsmark som vi har börjat och där vi har lagt in en rejält extra växel med de pengar som vi har avsatt nu. Men en annan del är ju också att se till så att skogsbruket anpassas och att vi kan kombinera ett levande skogsbruk och en skogsnäring med att också faktiskt vårda de miljövärden som finns i skogen. Och där är jag ju glad över att det kommer mer och mer forskning och mer rapporter som pekar på att det faktiskt går att kombinera de här två värdena med varandra. Och att åtgärder för att vårda miljön i skogen faktiskt också kan vara bra för de ekonomiska värdena och även för ägarna av skogen. Så att det är ju min ambition att kunna hitta vägar framåt för att på allvar kombinera de här intressena och visa på hur mycket värde det finns i att också ha levande och fantastiska ekosystem i våra skogar. Stort tack, klimat- och miljöminister Per Bolund. Jag inledde med att säga att du brukade kallas för en biolog bland finansvalpar. Nu har du varit en biolog bland biologer. Hur har det känts? Ja, men det känns ju fantastiskt att få prata om de frågorna som ens hjärta är fyllt av. Och det känns väldigt bra att få komma hem lite grann. Så att jag känner att nu är cirkeln sluten och biologerna har kommit tillbaka till biologin. Det känns härligt. Och jag fick med mig ett litet tips. Jag har ju också småbarn. Och jag bor nära Tyresta reservatet. Så att vi ska nog också ta med oss en liten påse och samla skräp i nästa gång vi åker dit. Stort tack för att du tog dig tid. Ja, det blir toppen. Ha en fortsatt bra dag.